Motherfucking electricity shocked me yesterday. I'm so bloody. Jag lever. Tror du det? Helvete vad det blåser. Jag lever. Jag har bara inte postat. Jag har haft en jävligt jobbig dag. Dagar, säger jag i plural. In line med att vara öppen och transparent så blir det här en jobbigare video. Där jag pratar lite om skiten jag har gått över de sista dagarna. Började midsommarafton. Det var mysigt på Ellery Beach House där jag var på kvällen. Men för mig, en stor del borderline är att man är rädd att vara ensam. Man är rädd att alla ska dra hela tiden och att man ängelvar runt den. Och jag tror att midsommar och festa så sägs så högtiderna är väldigt jobbiga borderline om man är singel. Det är nog jobbigt för de flesta man är singel, men speciellt om man har borderline. För att jag är verkligen runt hela den dagen och bara bär den här jävla klumpen i magen och så fan, jag är ensam. Jag kommer dö ensam. Jag är inte värd att älska. Och jag bröt upp några gånger. Dagen efter det så var det ännu värre för att jag hade otroligt stor konflikt med mina föräldrar. Så än sen jag kom ut som trend så har jag haft väldigt mycket stöd från de absolut flesta människorna i min omgivning. Det betyder jättemycket för mig. Förutom mina föräldrar som har varit ganska kritiska, ganska ifrågasättande. Och det boilade någonstans över i ett konflikt förrgår. Och det var jävligt jobbigt. Det var jävligt jobbigt att känna att den trygga zonen man hade, sina föräldrar, om det var någon som de hade med sina föräldrar, inte är där längre. Så det var jag gått igenom. Jag var på Ikea igår. Min mamma då för att köpa tallrikar och sånt. Och sen har jag inte haft något vatten. Det är inte något vatten igår heller för att jag var tvungen att ta ut gamla tvättmaskiner som jag höll på att mecka med. Och vi kunde inte stänga av vattnet än, så tog vi stänga av vattnet i hela huset. Hade inte vatten igår, fick nya tvättmaskinen, installerade den en dag. Fick väggström genom mig för att tydligen så var det grejerna i tvättstugan kopplade till en annan breaker panel än vad resterande hus här. Så 230 volt, ja det var härligt det också. Men jag lever. Jag ska prata lite mer när jag kommer hem. Men jag känner just nu att jag bär en del på mitt hjärta, så jag vill bara lätta ut. Och det gör jag ganska lätt faktiskt för kameran, tror du det? För det känns som jag pratar med en vän som bara lyssnar när jag pratar in i kameran. Det är morgonen efter. Jag har fått några koppar kaffe, så jag mår lite bättre. Jag tror att folk har ofta misstolkat eller missförstått mig när jag pratade om min förrätta relation. Det är en som precis gjorde slut. För att jag pratar ofta med den och säger jag inte har något agg. Och jag är inte sur, för jag är inte sur. Utan jag förstår varför alla har agerat som alla har agerat. Men det gör fortfarande så jävla ont. Jag skulle säga att hon var min trygga zon i livet. Hon jag alltid kunde prata med. Vi har varit både vänner och partners genom åren. Och hon lovade alltid att hon skulle ha en öppen dörr för mig. Oavsett vad som hände som oss som partners. Och jag lovade alltid henne detsamma. Jag står fast för det. Jag har fortfarande en öppen dörr för henne. Men som vän. Men
sagt tidigare så hjälpte hon mig att få mod att gå ut ur trans. Och det kanske är en av anledningarna hon gick. Hon insåg att hon inte ville vara ihop med oss, var trans. Men det var inte att hon gick per se som partner som så är det. Det var att hon bara försvann som vän. Hon var en väldigt trygg punkt för mig. Och det är så där grovt. Det är det man brukar gilla att låtsas, speciellt offentligt, som man var såhär, oh my god, over your ex eller något sånt. Jag tror att hon var min livs stora kärlek i alla fall so far. Jag kommer inte kunna komma över henne i alla fall inte på ett bra tag. Jag försöker inte låtsas som det heller. För jag tror inte att när man har haft en så lång relation och så seriöst att man kommer över det lätt. Jag tror inte det. Så därmed är jag öppen på den här kanalen, som alla andra, att jag har inte kommit över henne. Och det gör fortfarande jävligt ont att hon bara försvann i mitt liv. För hon var min trygga zon. Och ni vet känslan man kan ha över att man är på ett nytt ställe. Man känner sig så här: okej, inte per se man behöver vara otrygg, men att man hela tiden liksom säger så, man är lite on the edge. Det är ett nytt rum eller det är ett nytt hus eller whatever. Man tittar runt, man försöker kolla in miljön, vilka som är där, etc. Man är lite on the edge. Och det är känslan jag har haft 24/7. Ända sedan hon gick on the edge över vilka som är mitt liv, vilka kommer vara kvar. Så var det allra mest för att jag hade henne så länge och vi hade alltid hållit fast vid varandra och sagt att vi kommer att finnas kvar för varandra. Och jag trodde på henne. Jag trodde hon var en pålitlig människa. Och en väldigt ärlig människa. Och det då det är att jag inte längre tror på att det finns många i mitt liv som säger att de kommer vara kvar eller som säger att de älskar mig eller whatever. Men jag tror inte på dem. I just don't. För att hon sa det i 4 år. Det kunde hon dra. Så jag har aldrig känt mig riktigt trygg med någon. Jag har aldrig trott på någon när de har sagt: men gud, jag är här för dig. Jag tror på någon som säger: jag älskar dig, eller du vet vad jag inte tror. Jag inte kan tro på någon annan sedan dess. Och det gör mig mer instabil. Eller det gör mig i alla fall, jag är hela tiden on the edge. Jag känner mig inte trygg. Jag känner mig trygg när hon gick. Jag känner mig alltid lite som att jag är lite så här fight or flight läge. Det tar jävligt hårt mentalt. Oh well. Jag ska avsluta med jag ska svara på några frågor jag vet att jag har fått av er innan jag drar på Not Gonna Lie. Jag lägger den länken i beskrivningen igen. Första, jag saknar dig. Ja, jag saknar dig också. Jag tror jag har fått den där först. Säg om du är singel. Efter det här talet är det ganska uppenbart det är. Planerade du att gifta dig med din senaste partner innan din relation tog slut? Ja, absolut. Jag trodde att hon var min soulmate. Så jo, det trodde jag. Men det är som det är. Hur gammal är du? Jag är 19. Fyller 20 i december. Jag är 06. Sist men inte minst, tror ej du fattar hur lätt folk faller för dig. Why? Why skulle ni falla för mig? Hörrni, ni kan bättre. Jag vet att alla ni, oavsett om ni sitter på det här, kan bättre än att ta mig, kan jag säga. Så sätt det bara lite högre, tack. För er egna skull, för ni förtjänar det. Tills nästa gång. Jag älskar er alla. Det blir bättre. Ni är alla otroligt underbara. Ni är alla fantastiska. Och ni alla förtjänar att bli älskade. All right? Puss på er.